Hej allihopa. Jag är rätt vad som ska gå igenom vad föräldrarna tycker när man frågar den normala frågan. Vad blir det för mat? Jo. Du. Vad blir det för mat idag? Ja, det beror på väl... Det beror väl på vad fan du lagar för något. Fan, vi föräldrar kunde inte laga all jävla mat till leva. Jävlar. Du. Vad blir det för mat idag? Ska jag hjälpa dig att laga lite mat då? Nej, jag vill fan att du ska laga mat en jävla gång.